Det jag ser som en bortglömd risk, det är ju det här med övertoner då. Att alla såna här utrustningar som är med kraftelektronik, de sprider ju ut övertoner på nätet. Alltså det blir multiplar utav tredje, femte, sjunde ton utav den grundtonen som är 50 hertz på nätet. Och de här övertonerna, de suger sig till utrustningar i en elinstallation, som till exempel kondensatorer som kan finnas i lysrör, till exempel en köksarmatur eller någonting. Så är det riktigt illa så kan det ju vara så att det kan börja och ryka i den köksarmaturen, och man fattar inte varför den kondensatorn har blivit så överhettad just vid det tillfället. Och det kan ju vara då på grund av att elbilen står på laddning helt enkelt. Men vilka utökade effekter kan det få med övertoner? Ja, det blir ju de här övertonerna då som inte är 50 Hz utan är multiplar utav 50 Hz, 150, 250, 350 Hz. De vill ju ta sig till kapacitiva delar, till tv-apparater, till armaturer, till stereoanläggningar och typ sådana utrustningar som har kondensatorer i sig. Och då, det som händer är att de här kondensatorerna är ju inte konstruerade för att ta emot de här övertonerna, och de blir varma och torkar och i värsta fall kan fatta eld helt enkelt. Men hur stort är det här problemet idag? Jag kan inte säga att det är ett jätteproblem så att vi ser att det ryker i alla armaturer vi har runt omkring oss. Men jag tycker att vi borde ta tag i det nu. Och jag vet att elinstallatörerna har jobbat mycket med det och haft artiklar i tidningen om detta. Och det tycker jag är bra att man har lyft upp det. Sen är det också så att det är ju viktigt att anläggningsägaren och att fastighetsägaren då känner till det ansvaret han har att se över sin egen elinstallation i fastigheten.